Vi tar en låt till. Vi har gott om tid, vi tar en låt till. Jo. Så här är det, förstår ni. Så här är det, att plötsligt har vi fått gott om tid i Nygammal. Pröjsan, det här kommer helt oförberett, men jag vet att du har en hambo på lager också. Vad heter den? Dalahambo, ja. Kan vi ta den också? Vi frestar väl då? Ja, det tycker jag. Det är ju inte direktsändning, så. Jo, det är det visst! Det är direktsändning. Stämmer det? Folke okay. Lindqvist, har du kommit upp också? Ja, då tar okay. Vi en, vad heter den? Dalahambo? Dalahambo. Jajamän, varsågod. Du kan väl ställa dig upp och vara med på slutet här. Ja, men det var det.